Mörkar de filmen? Nej, det var testa kameran. Jag drar en ramsa nu då. Får jag ha en ramsa? Har ni en ramsa? Ramsa? Ja. Ramsa. Vi vet, vi kan, vi slår och vi... Ja, nu glömmer du det. Ja, det var jag. Jag hade inte som helst. Ta ner han så. Ska vi köpa ut? Va? Ska vi? Nej, jag är inte så. Vi tar.